Och så om man går ner så har du tvättstuga där nere. Ja. Kan du förstå att det luktar avlopp där nere? Det gör det. Ja. Och hur ska jag veta det? Har jag varit hemma hos dig någon gång? Alltså det. Svimmar du nu? Ja, nästan. Hej. Hej. Så vem är den här MA-namnet? Det är nog jag, Maria heter jag. Maria. Så prata med Maria. För, så säger hon. Och har du varit hos tandläkaren eller ska du gå dit? Jag är tandsköterska. Så du har varit hos tandläkaren nyligen? Ja, jag fattar. Ja. Så tar hand om tänderna där. Hon är helt klar i huvudet, säger hon. Ja, hon är. Hon gör hon sa på mig alltså. Så säger hon. Har du handlat byxor för inte så länge sedan? Ja. Hon var med när du handlade byxor, säger hon. Ja. Och det ska finnas skrift ifrån henne kvar. Mm. Ja. Överlag så var hon en ganska... Ja, vet du om hennes händer började skaka så här? Ja. Ja. Det gjorde hon. Hon har fått sopp på sina händer. Förstår du? Mm. Helt plötsligt så... Nej, en konstigt, jag vet inte. Bor du i hus? Ja. Och så om man går ner så har du tvättstuga där nere. Ja. Kan du förstå att det luktar avlopp där nere? Det gör det. Ja. Och hur ska jag veta det? Har jag varit hemma hos dig någon gång? Svimmar du nu? Ja, nästan. Folk är så här, men Kristoffer, du kollar på Google. Alltså, jag har ju mina haters, jag med. Ja. Men jag har aldrig varit i din tvättstuga. Nej. Har du en bror? Ja. Han skulle, alltså inte för att bli för personlig, men kan du förstå att han har börjat må lite dåligt senaste tiden? Mm, ja, han har fått cancer. Ja. Och då mår man dåligt. Ja. Är det här din mamma? Det är min svärmor. Hon känns som mamma. Ja. Ja, det. Och var försiktig när du topsar öronen så här. Okej. Okay. Kan du förstå det? Jo. Ja. Du ska inte in i hjärnan. Topsa hjärnan. Åh, gud. Tusen tack. Ja, tack själv.